Sitter här och väntar på Simon. Han ska komma vilken sekund som helst här. Alltså, vi får se om han kommer här nu snart. Alltså. Wow, wow, wow. Där kom en annan bil. Ja, men där är han. Trevligt värre. Ska vi se här. Han... Oj, oj, shit. Aj, fan vad ont det gör. Lägg av eller? Vad håller han på med? William Best. Ja, det är någon av dina fem boys eller? Aj, han skjuter mig. Jag måste kasta en granat på honom. Massor med träd i vägen. Oj, jävlar. Nej, jag fastnar på en bil! Oh, det var tur. Nej. Jo. Nej, han dör ju inte. What the fuck? Nej, han dör nu. Yes, jag fick honom. Oh shit. Han har ju fan snott din klädstil. Fish ni bastard. Jag kör över dem. Wow. Vad fan han dansar? Jag ska bara ta bountyn. Ja, ta bountyn. Här kommer han på samma ställe som jag. Åh, han har tank hjälp! No! Don't do it, man! Don't do it now! Oh! Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Jag är säker. Jag tror det är dags att kalla in artilleriet här. Shubadabidubidoo, yeah. Dabidabidubidoo, yeah. Alright, ska vi ta en liten titt här. Ah! Här har vi den ju. Och nej, då ska jag sno min tank. Skulle bara våga. Min tank. Wow! Ah! In i tanken, fort. In i tanken, fort. Vilket as! Han ska inte sno min tank. Åh, han kommer. Tanken kommer. Jag måste in i min tank fort. Nej, han sköt mig. Wow! Åh, vilken fin landning! Det här är typ 3 mm. Wow! You're crazy, son of a bitch! Hur är det där nere? Bra va? Det är bra va? Jag hoppar ner här då! Det är sten jag kan landa på här, det går väl skitbra. Åh nej, aj! Åh, min rygga, fy fan! Ska vi racea den som kommer över dit först vinner, okej? Okej, vi kör! Jag vann! Yes! Ja, lycka till med det där. Vänta, jag ska se här. Oj, du håller på det alltså. Jag räddade. Säkerhetsbälte på? Ja. Nej, nu ljuger du för mig. Men vem behöver säkerhetsbälte? Let's go! Wow! Ja visst, vi har en skarp höger här. Då. Oj, ursäkta! Ursäkta, stoppen. Ja, det är farlig värre alltså. Oj, oj, vad skakigt blev. Oj. Jag ska väl till höger här va? Ja, vi tar en sväng här. Oj, ursäkta mig. Ja, men där flög en grind. Och där flög Axel. Det måste finnas en... Där var en helikopter, var bra. Då parkerar vi fint här va? Parkera där, ja. Ja, men bra. Vi tar helikopter till då. Ja, visst. Ja, då kollar vi så att allt är igång då. Så kör vi. Lyfter vi här då. Och sen så snurrar vi. Ta en fin åktur. In mot staden! Det är lite guppigt där, men ja, men se, där till vänster har vi ju någonting. Och ja, till höger här, vi ska upp till, det är lite ostabilt här. Oj. Jag märker det, ja. Oj, men, jag vet inte. Det är alltid bra. Ja, det här ordnar sig, ja, det är lite turbulent. Jag har ett stort blåmärke på handen, ni vet, vi krockar ju där i ett stängsel ute såhär, men... Det går väl bara så länge du kan stå. Ja! Oj, jävlar! Vad fan! Det var oväntat! Jävlar! Oh my god...